bror, den går ju snabbt ju. Ja bror, först till motellet bror. Är det elmotor i den eller? Den här skiten nu då, era fucking horor! Jag vill inte dö! Det är så jävla gött, alltså jag... Bro, vem hade inte köpt på? Bro, checka den här. Ja, du skulle rakt fram eller? Varför? Bro, den var inte där igår när jag var. Ryck mot då eller? Bro, den här, jag vill inte ha längre. Bro! Bro. Vem har inte kärkott? Amina kojum. Klubba, klubba, klubba! Sådär, lyckar du på den? Nope! Lyckar du på den igen? Aj! Alltså, snälla nu alltså! Abba! Bror, det blev SV Gravity 20, bror! Jag var kontant. In i bilen! Ja, men släpp ut mig då! Det var andra sidan i bilen! En till bakom, en till bakom! Jalla, jalla, kör, de skjuter, Nej. Nej, det var kognitiv beteendeterapi kommer jag att hjälpa dig med. Men alltså du har ju två på mig! Oh, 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 oh! Oh no! Johnny! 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 Såg du? Nej, jag såg inte valla. Bro! Jag har en konkret spektrum, bara tung flex. AJ Abdi på din bit förvandlar dig till grupp 6. Jag kommer göra hål i din panna. Jag lovar och jag svär på min mamma. Vi är här för att stanna. AJ bro, se till mig vart det är upp sen. Ingen aning bro, jag tror de...